Tjena, tjena, Swedaka! Välkommen tillbaka till South Park, spelet som YouTube hatar! Okej, jag ska försöka sluta säga det, men det är inte så lätt. Alltså, det är så retsamt att man kört så här fruktansvärt kult och populärt spel. Och sen liksom får man inga reklampengar för det. Det är så irriterande. I alla fall, vi kör Ubisoft-snubben här igen. Ubisoft-snubben. Assassin's Creed. Eftersom jag inte fått några bra direkta på sistone. För det har hänt så mycket saker. Har det. Alltså jag är öppen för förslag, höll jag på att säga. Jag har ju... De här har ju inte hittat ens vad jag ska leverera alla. Kanske att jag har varit lite dålig på att leta. Jag retar mig lite på det för att jag borde ha hittat ändå mer. Yowie-bilder har ju fler att hitta också. Men det här Master All Character Sheets Titles. Jag hade velat läsa lite mer om vad tusan det där innebär, för att han är där uppe. Vi har ju faktiskt inte varit där på väldigt länge. Har vi inte. Så att jag funderar på om vi ska dra upp till Raisins och kolla. Jag vet ju att jag har lite fiender där också. För det här är ju inte något speciellt. Här är någonting här. Det är någon som vill ta en selfie när jag har mer pengar. Jag har dåligt om pengar. Det är ju massa såna här stjärnor. Alltså, ja, stjärnor som indikerar olika saker. Men har vi varit i de här? Det har vi inte. Så att vi tar väl det målet idag att vi ska undersöka de här på denna gatan. För jag tror den var stängd sist. Tror jag den var. Ja, där finns ingen sån här genväg, så det är väl bara att inte gå. Any good superhero should know how to interrogate. Get over to Jimmy's house and find out what she knows. Keen out. Okej, jag visste, ja, vi fångade en liten strippa som vi ska hitta där nere. Ja, nej, hon får vänta. Där finns ju så mycket mer vi kan göra, typ. What's your malfunction? Alltså det är viktigt att man plockar alla de här, för att jag har dåligt med pengar. Ni säger, jag har $23. Jag trycker på fel knapp. Jag behöver ju över $30 för att köpa någon grej som var liksom sån här. Att man måste ha sak. Vad jag har lust att livestreama det här spelet istället. Jag har inte livestreamat på extremt länge. Alltså, extremt länge. Men jag har ju liksom inte haft tiden för det. Där är jag. Så att det är därför. Vi kan... Oh! Det här är saker vi kan göra. Nej, det kunde vi inte. Kan någon sluta skriva till mig? Så. Ja, visst ja. Kolla här. Flytta på er. Så, nu kommer den och säger boom. Bör jag fisa på den också? Haha! Yes! Men vänta, det är någonting med den här bilen att jag kan... Nice. Den var suddig, det betyder att jag kan det här dra tillbaka tiden. Saken här på den. Men vad hjälper det? Sounds like shit's really hitting the fan. Tack. Det är ju någonting mer vi kan göra. Ni ser det glänser där inne. Är det för att vi kan göra här också? Nu gick den i sönder. Nej, vänta. Är det den? Okej, så var det. Gud! Så coola krafter. Men så mycket att tänka på samtidigt. Jag menar... Ja, jag är intelligent, men jag har mest tur när jag tänker. Jag hatar den snubben. Jag var inte insulting honom. Excuse me. Did you or did you not say that this man seemed tired? Yes, he's my friend. I said, Paolo, you look tired. Microaggression! Persons with Hispanic backgrounds have been stereotyped as being sleepy, and saying they look tired is a microaggression that will not stand! But I am tired.
I'm the principal of your school. My name's PC Principal. I was told you wanted to talk to me about some race issues. Okay, come at me. What? Ska vi slåss mot honom för det? Oh Jesus, kan vi inte make changes? Okej, okay, jag är ensam. Come on, you want to learn about race, right? Give me your best shot. It's a nice day, isn't it? What's wrong with you? You can't just attack for no reason. Try again. What? It's a nice day, isn't it? Okay. Mm, very good. That was indeed not a microaggression. All right, round two. Okay. I ate a hamburger last week. Nej. All right, that was also not a microaggression. Mm. This time I will use a microaggression, and you will see how it gives you a free shot. Mm-hmm. All right, everybody, listen up. I'm about to use a microaggression, but it's only for the use of training as young persons in the ways of the social justice warrior. Thank you, microaggression. Jag älskar att spela det. My friend Brian looks like a chick. Up, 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 up. Microaggression. Hit him. Whop. Oh. Not bad, kid. Not bad at all. Not only is the word chick derogatory to females, but also criticizing a male for looking feminine is a microaggression towards a person of transgender. Now let's see if you can spot a microaggression that's more subtle. Okay. My pants are warm. My pants are warm. Nej. That coffee belongs to Tim Sherman. Nej. I heard it's going to rain. Nej. Janet likes to roller skate. Nej. Mr. Yamashiro is actually a very good driver. Microaggression. Ja, skulle ju säga det. Det här det är rasistiskt mot asiater för att alla tror att folk tror att alla asiater är dåliga för dem. Americans are not good drivers and the use of Mr. is offensive to persons of third gender. Now before we talk about your race, I need you to get out there and do some PC work for me. I'll let you know when I think you're ready. Oh, shit. Social Justice Warrior Certificate. 1,63! Jag behöver pengar något så in i bröven. Remember kid, people use microaggressions every day. I'm counting on you to make them pay for doing so. Okej. Look, a true warrior is understanding, non-biased, and as politically correct as possible. Okej, okay. Varför får jag inte ta foto med honom? Han får jag ta foto med. Jag når inte honom. You sure are the weirdest superhero I've seen all day. Okay, I'll follow you. Så bara. Nice! Jag har glömt. Alltså, jag har slutat bry mig om de här, men... That was a real cool picture. Två till, och sen har vi ju... Oh, den här. Oh, han liknar ju... Det är en svedak. Aren't you a brave little whatever you are? Sure, let's do it. Han såg ju nästan ut som jag, om jag hade haft hår på huvudet. Okej. Okay. Det var hennes pappa. Kan vi inte gå in där? Huh. Oh, plånbok! Så får jag bara scrap. Alltså det är ju så retsamt så ni anar inte. Kolla här, jag kan smygfisa på henne. Shit out of you. Smells like shit's really hitting the fan. Okej. Okay. Ja, men det måste ju finnas mer jag kan göra här inne. Jag menar... Nu får vi! I would like to express my willingness to follow you on social media. Do you consent? Do you consent? Alltså, det är ju så sjukt. Okej, okay, men jag får snart en massa XP. Thank you very much. I look forward to a meaningful and respectful relationship over social media. Jag måste börja jaga följare mer. Nu fattas jag. Nej! Jag nådde. Jag fick. Och så har jag en belöning i mitt hem. Men jag skiter i mitt hem för att det inte är dit vi ska idag. Shit. Patown. Patown! I'd pray for you, but I need to focus on my powerball numbers. Okej. Okay. God has a plan for me. And it's to get over this damn hangover. Day old shrimp. Ja, ah, nej, men nu går vi till ställen vi inte har varit på innan. Till exempel. Det låser upp. Och se vad vi kan få ut av att ta sönder den egentligen.
Mongolian Eradicate. Ah, men det borde ju vara någonting bättre tycker jag. Vi har inte varit här inne. Citywalken. Jag är fett sugen på asiatisk mat kan jag säga. Kan vi ta söndagen? Nej. Kan vi? I'd like to get the city shrimp but animal style. Animal style. We've got a new super sheriff in town, huh? Ja, jag. For a deputy in training. Jo! Fattades jag inte en följare bara? Det gjorde jag. Det gjorde jag va? Det. I'm really learning how to connect with you. Nej, vänta. Det fick jag ju nyss. Oh, jag är så trött idag. Okay. Han. Foto. Too busy making shitty chicken now. You come back another time. City chicken. Okej, okay, så måste jag tillbaka fram. I have new items straight from the Orient. Kolla de här sakerna. Alltså det är ju... alla mina pengar nästan. Kolla här, ninja style. Jag får ju tag på alla pengar. That's a shitty walk specialty. Så... okay, now you leave restaurant. Nej, ta kort. Too busy making shitty chicken now. You come back another time. Nej, ta... vad var det för jäkla kyckling han ville... om jag köper den här. Den finns inte. I can't believe I agreed to this. Vad, lilla vännen? Kid, I need to devote my full attention to keeping this food down, okay? Come on, kid, we're eating here. Go fart all over someone else's food. God, come on, kid, we're eating here. Kolla här bakom, kolla, kutta, hej ja. Nice, gay porn. We do love the gay porn, don't we? Men jag ser ju inte de här jäkla, jag ska sätta upp bilder ju. Jag hittar bara inte bra såna. Här hittar jag skitbra saker i förra spelet. Vi ska bara precis... Cosmic Class. Jag måste ju börja tillverka saker också. Vad har vi att tillverka som jag... där! Crafting! Inventory 0. Alltså... jag är en sådan. Vi har sån här, inventory 0. Vi har inte så mycket lim kvar. Inventory 1. Så då vill jag inte göra dem igen. Men jag vet ju inte vad jag ska... jag närmar mig level 12. Så att... jag vet inte, ska man bygga upp med såna här egentligen? Jag har glömt att använda den här Heal All Allies-grejen. Men frågan är hur mycket XP jag får för att göra en sån. 8. Tar vi en till då? Jag har levlat upp och då så får jag en poäng. Och sen hänger vi med Swedak och vi hamnar på en äng. Det var en låt som jag har skrivit en gång. Hoppas ni tyckte den var bra. Inventory 0. Jag har bara ett lim kvar. Men 72. Lim är det jag måste... alltså jag måste köpa lim. Så är det bara. Jag måste köpa lim. Jag vet fortfarande inte hur jag hamnar... vad de där snurrorna är. Hur jag hamnar på taket. De... ja. Vänta nu här. Det här var någonting nytt. Vad var det där? Och sen är det en sån här fotogrej där, ni ser den. Jag vet inte varför, men... jag tar lite bilder då när jag är vid såna. Det har inte hänt någonting i det här avsnittet. Welcome to the gun show. Tack, men jag tryckte på fel knapp. Det var inte meningen, men jag ser att det är en sån gutt. Hälften uppe. Han är med på det! Jävligt dumt. Kan vi inte köpa såna? Oh man, it's butthole. Ah, vad dåligt. Det var så dåligt som såg. Men nu har jag inte... I was out last night at the hippo and lost my wallet. If you find it, I'll give you a reward.
At the hippo. Okej, okay, då vet vi det. Boink. Hippo, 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 hippopotamus. Där. Mm. Då vill jag nästan köra den innan jag går vidare i storyn. Men, förlåt, fel knapp. Got some new gear in stock, butthole. It's your lucky day. Alltså, jag har inga pengar kvar. My change plus 60. Jag har inga pengar kvar. Och jag är också en dräkt. Sonic Fertilizer. Jag har ju inga pengar. Okay, you go get those bad guys now. Mm, men jag glömde en sak. Har du lim? Pleasure doing business. Tack. Tack, vi köper två. Okay, you go get those bad guys. Och sen kan vi ju gå in på crafting. Nice. Okej, okay, jag behöver nå rank 13. Jag hade en ny sådan. Men kan jag... Already crafted, ja. Jag behöver levla upp. De här ger mig ju inte speciellt mycket XP. Jag måste hitta fler saker att crafta. Så är det bara. Var det ingenting mer jag kunde göra här inne? Oh, damn it. Nej, men då går vi till det här stället. Oh, det är små flickor som vill pryla. Det var någonting vi hade här också. Vad var det vi var ute efter här? Varför gick vi hit från första början? För att vi inte har varit där. Okej, okay, då går vi dit då. Då gör vi det. Vi går över där stängda berg faller av. Där står en snubbe och... I go on one 3-day bender. Now all the cats are disappearing. Åh, kolla på taket. Kolla på taket. Det är så mycket. Okej, okay, det där hjälpte mig absolut ingenting. Jag kan dra tillbaka tiden, men det tänker jag inte göra för att... Kiddies, I got porn to watch. What? Oh, pubelubbo. Ja, en liten trash som vi kan... Åh, oh, kolla vin. Kolla vad mycket vin. Två stycken foto-ops. I don't take kindly to folks who take selfies, but let's take one anyway. Okej. Okay. Han ser glad ut i alla fall. Det är det man är ute efter. Man vill Great. Se så... Later, man vill se folk bli glada. No, kid, I'm trying to pick up chicks. Nej, men så... Plocka henne då. Farmer's almanac calls for rain next week. Guess we'll see. Ugh, thanks a lot. I'm pretty sure I'm sterile now. Aha, okej. Okay. Så. Var det allt? Remember when Superman movies weren't so depressing? Oh yeah, I'm Bimbi. Oh, I'm Bimbi. Remember when Batman's batsuit had nipples? Of course I'm Bimbi, but I wish I didn't, Bimbi. Okej. Och vi kan inte gå in här. Nej, saltet där kan vi inte ta någonting. Nej, och du vill inte... Thanks for your service, Vigilante. Ja, varsågod. Ännu ett avsnitt där det inte har hänt någonting. You want some of this, Forty? Jesus! Fel knapp. Det där var inte meningen. Det här kommer gå illa. Who wants the first cut? I'm gonna crush you, pussy. Microaggression. Jag tryckte. I can't do nothing right. Jesus. Ja. Jag kör. Popped peace balloon. Wow. Och nästan en hel dollar. Nice. Oh, jag gick upp i någonting, Master Secret Nemesis. Då har jag en belöning. Vad är det här? Alltså, varför... Varför... Åh. Match found. Okej! Okay! Det var den, ja. Mm. Jag måste lära mig det här bättre. Måste jag göra. Okay, see ya. Så, vad hjälpte det? Det hjälpte att jag kan gå in dit. Jag ska bara... That's assault. Fisa på honom. Hallå, det är en väska där. Kan jag få den? Tack. Det betyder att jag även kan gå in till vänster här nu.
och uppåt där. Det måste ju vara massa kul saker att utforska. Men det känns ju som att det är egentligen inte dit vi är på väg. Vi är på väg åt höger. För åt höger så finns ju lite annat. Det är någonting med den. That's assault. Men det är inte dig ute efter din rumpefis. Det är en massa saker uppe på taken överallt. Vi är ju på väg till... Ja, det har jag glömt nu för att den där fighten tog så förbannat lång tid. Vad var det vi var ute efter? Go to Jimmy's house, står det där. Vi ska dit till Raisins. Ja, Pinnas active. It doesn't help. Jag vill till Raisins. Tjalalalalala. Okej, vi gör så här. Jag är över 20 minuter ändå, så att vi avslutar det här avsnittet här. Och sen i nästa avsnitt så ska vi gå dit för att se. För att jag har inte varit där sen dess. sen dess. Och där är ju någonting där. Där är någonting med. Så att, ja. Detta var detta avsnittet. Och ja, vi jag vet inte vad jag ska säga. Vad ska jag säga? Vad är det jag brukar säga? Vad brukar jag säga? Jag brukar säga ta ett lugnt, ta ett hårdrag. Ha en fantastisk dag. Vi ses imorgon igen. 17.00. Glöm inte att följa mig i social media. Ni har länkar lite runt om här och var. Adjö!